Så, här är en kort demo av ett koncept för att hantera planering för lektioner och kurser och sånt där. Det är mer för att hantera liksom stora planeringen, vad ska vi göra olika dagar och olika lektioner, än att planera enskilda lektioner, för det kräver mycket mer detalj än vad det här är byggt för. Men principen är att jobba i ett Google-kalkylblad som sedan synkas över till en Google-kalender. Det skapas en Google-kalender för den planering man gör, så man kan dela med elever och sådär. Hur då? Vad då? Jo. Här är en kolumn som säger när lektionen startar. Här är en kolumn som säger när lektionen slutar. De fyller man på så mycket man vill och man använder liksom beräkningar och copy-paste och allting sånt som man kan använda i kalkylblad. Det är ju praktiskt. Så här kan jag skriva 2021, 06, 15, klockan 8 och 20. Och så blir det här formaterat på något sätt som Google Spreadsheet väljer. Lektionen kanske är 65 minuter lång och så har jag gjort en liten formel här som kan räkna ut när det slutar då. Tjoff. Då slutar den på tisdagen. 09.25, fair enough. Ja, här finns en kolumn för lektionens ID. Det sköts av skript så det behöver man inte pilla med alls för hand. Och det här är tidiga versioner av det här verktyget och jag vet inte hur långt jag kommer dra. Men jag spelar in och visar i alla fall för det var kul. Så, här skriver man in rubrik för lektionen. Säg linjära ekvationssystem substitutionsmetoden. Linjära ekvationssystem substitutionsmetoden. Substitutionsmetoden kanske man vill jobba med. Här har jag satt två rubriker för att beskriva innehåll. De heter just nu målsättningar med lektioner och länkar med genomgångar. Så kan vi ha här efter den här lektionen. Lektionen ska du... punkt, punkt, punkt. Och sen tror jag man kan trycka Alt Enter. Jajamän. 1, 2 och så vidare. Länkar med genomgångar. Länkar finns här. Jag har ingen länk just nu. Så. När man har gjort i ordning en planering, och det kan du kopiera över från andra ställen hur du vill, så markerar du en eller flera rader. Just nu så markerar bara en här nere. Jag vet att jag markerar flera. Och sen så här lilla menyn som finns. Kursplanering Go, så kallar jag det här verktyget just nu. Så sen skapa, uppdatera valda händelser. Så alla de här raderna jag markerat uppdateras nu och skapas in i en kalender. Nu finns det ingen kalender skapad ännu, så då skapar den en. Just, och lägger till i Google Calendar. Och sen så säger plopp, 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 plopp här när den skapar varje lektion in i den här kalendern sen. Vi kan se här uppe dök det upp ett kalender-ID som då finns för den här kalendern. Om jag går över hit till kalendern, laddar om. Stänger av min privata kalender, för den vill jag inte visa för alla om jag slipper. Så har det dykt upp en kalender här som heter planering 1. Markerar den så har alla de markerade lektionerna här nu, de dykt upp. Om vi kollar på den som heter linjära ekvationssystem så kan vi se målsättningen med lektionen. Efter den lektionen ska du göra, göra, göra. Länka med genomgångar och sen länkar. Trevligt! Vill jag uppdatera saker? Så kanske så kan jag göra det och sen uppdatera igen. De här rubrikerna tas med när det skapas beskrivningar för kalenderhändelser. Så istället för länkar med genomgångar kanske du vill ha sidor i boken. Och sen så skriver vi 13 till 15. Markera den raden bara och uppdatera. Plopp. Så kör jag skriptet och när den är klar, det borde den vara nu, så kan jag öppna. Nu är den klar. Nytt försök då. Så står det sidor i boken 13-15. Vad man nu vill ha med. Det går att utöka också så man har flera stycken kolumner här. Så många man tycker behövs. Då behöver man pilla lite i skriptet. Det kan jag visa någon gång hur man gör. Vad kan man säga mer då? Man kan uppdatera. Man kan radera. Man tycker lördag och söndag är taskiga dagar att ha lektioner på. Markera de två och radera valda kalenderhändelser. Chop, chop. Det som är viktigt är vilka rader man markerar, inte vilka kolumner i de raderna som markeras. Den tar bort kalenderhändelserna och de tillhörande ID:erna. Ser att lördag och söndag är tomt nu. Jättetrevligt. När man är klar med allt det här och tycker att nu har vi lekt färdigt. Så, eller så här, nu vill jag börja om, det här blev inget bra. Kan man radera hela kalendern. Värt att veta att den här kalendern, då, om man går in på settings and sharing här, så kan du få en länk och grejer som du kan dela med dina elever så de kan följa
vad som händer och gå tillbaka och liksom lägga in i sin telefon eller påminnelser och allt vad man vill ha nu då. Här styrs namnet på kalendern. Det kan du inte ändra i efterhand, men du kan gå in i, eller inte genom skriptet, men du kan gå in här och ändra namn säkert om du vill det. Vill man veta mer så kan man klicka här på om kursplanering Go 1.0 beta och gå till den här länken för att se hur skriptet ser ut. Man är mycket välkommen att ta över det och fortsätta bearbeta och förbättra det. Vill du köra det här själv så kommer du behöva godkänna att skriptet får göra tre saker. Det ska ha tillgång till dina kalkylblad, det ska ha tillgång till din kalender och den ska kunna få visa HTML-grejer. Det är för att den här ska kunna funka och göra det den ska. Det kan se väldigt läskigt ut att godkänna de sakerna. Du kan alltid kolla på källkoden. Den finns tillgänglig. Eller så kan du lita på mig och köra det här om du vill. Det är oputsat än så länge. Så liksom använd det. Det funkar, går att använda, men det kommer dyka upp felmeddelanden om du till exempel skriver in någonting konstigt här i händelse-ID:n eller kalender-ID, så kommer det börja knasa ur. Det var det. Har du frågor och tankar så kan man alltid gå till den här adressen. Plopp. Registrera ett konto på GitHub, ett jättebra ställe att ha ett konto på oavsett. Gå in här på Issues och skriva frågor eller tankar eller förslag eller så. Hoppas att det var användbart eller kul eller någonting sånt. Vi ses en annan dag.